want to. Ich will noch was sagen. Rät nur was. Wenn du es mal geil, ist ja. Nej, det där är en ordentlig. Thank you.
C'est beaucoup moins bon. T'as une femme, une femme, une femme. Vai. Oh, cosa fa?
What?
Andrea blir missbrukt som Facebook och sådana här då, bitcoin så att säga. Där liksom blir arresterat och anmärkt på banan. Och det här var liksom en sån historie. Han muskar att USA nästan. Och nu är det en gång som har... Och någon som skrivit för en gång. Det är det. Det är det. Det är det. Det är det. Andra avsnittet då. Thank you.
Drottningberg. Det var där. Thank you.
fan. Kom där. Håller långt. Thank you.